Nästa frågeställare är Mikael Fridebäck, Moderaterna, som har en fråga till Anders Nordlund, Socialdemokraterna. Varsågod, Mikael Fridebäck. Tack ordförande. Jo, jag har en fråga till Anders Nordlund. Under sommaren här nu så visade det sig att en av våra föreningar, Haninge FBC, höll på att ramla ut seriespelet. Detta resulterar i att idrottsakademierna blir av med sina 9-tillstånd. Lyckligtvis så lyckades jag tillsammans med Christer Erlandsson från KOFA att få det här liv igen. Vi avbröt våra semestrar och det. Men min fråga till dig, Anders, det är: vad gör gymnasie- och vuxennämnden för att tillgodose att sånt här inte händer? Och vad har man för plan när det händer? Anders Nordlund, Socialdemokraterna, lämnar svar. Varsågod. Tack för frågan, Mikael Fridebäck. Det är ju så att orsaken till att gymnasie- och vuxenutbildningsnämnden har ansvaret för dessa utbildningar, dessa akademier, är just utbildningsdelen. Att det är kopplat då till att om man blir uttagen, man håller nationellt hög nivå och blir uttagen att delta i de här programmen, så kan man sedan söka in på olika gymnasieprogram. Det är det som är vårt huvudansvar som gymnasie- och vuxenutbildningsnämnd. Sen finns det ju givetvis ett samarbete med olika föreningar och hur man löser de sakerna. Det är någonting som är upp till föreningslivet och upp till de som jobbar i de här aktuella idrotterna. Vad jag känner framförallt ett ansvar för är att vi ska hålla en hög nivå i utbildningen, den delen som de tränar och en koppling till deras gymnasieprogram. Mikael Fridebäck, varsågod. Ja. Jag utvecklar frågan lite grann då. Om då inte jag och Martin från KD och Christer hade ryckt in under sommaren här nu, så hade ju tillståndet troligtvis gått åt fanders. Och då hade vi stått med närmare 40 elever som inte kunde börja. Det måste vi ta handlingskraft till. Det får inte hända. Jag tror att hade de fått ett meddelande i augusti, då hade vi ju suttit med anställda lärare och liknande och inte kunnat genomföra programmen. Det är dags att vi gör någonting åt det. Slutreplik, Anders Nordlund, Socialdemokraterna. Varsågod. Eftersom du sitter med som ledamot i gymnasie- och vuxenutbildningsnämnden så har du ju alla möjligheter att ta upp de här frågorna. Det är första gången du tar upp just den här frågan nu. Du är välkommen att ta upp det i samband med nästa nämndsammanträde, så får vi diskutera den här frågan och i vilken utsträckning just om jag nu har förstått det rätt, så är det här då ekonomiska problem för en idrottsförening i Haninge. Och i vilken utsträckning vi har en del i att lösa de problemen, det får vi väl diskutera då. Men då får du ju ta upp det i samband med nämnden, och ingenting hindrar ju att du har ringt mig under sommaren också. Att vi hade diskuterat utifrån en nämndsperspektiv, men det har du ju inte gjort. Men det är ju välkommen att göra när du känner att det är viktigt för verksamheterna. Då var det slut på det replikskiftet.